Kompis, tjena. Är det alkohol eller? Ja, jag ska bara säga då. Vad du måste gå ut för? Du får lämna den där ute för att du får ta alkohol. Jag har inte brytt på någonting. Jo, för att du får inte ha alkohol här inne. Det är ingenting i kamerorna där. Killen, lyssna. Du får gå ut med alkohol. Jag vet, det var inte på honom. Ja, men han får komma ut då. Ja, du får ställa dig då. Jag vet, men du får inte ha alkohol här inne. Det är det som är grejen, förstår du? Ja, det är jättebra. Ha en trevlig kväll nu. Ha en så jävla trevlig kväll. Ja, så jävla. Jobba på, jobba på. Klubben, vad var det vi kom överens om? Allvarligt. Varför är du inne igen för? Va? Vad är problemet? Jag gör någonting. Jag drog förbi spärren alltså. Jätte, jag såg det. Jag har sagt till dig vad som gäller. Jag har sagt till dig. Klubben. Antingen så är det att du lyssnar på vad jag säger. Eller så kommer vi få bära ut det härifrån. Jag det blir jättetråkigt. Lyssna på din. Den är oöppnad. Jag förstår ändå. Den är väldigt öppnad. Den är inte oöppnad. Ta det höga sidan till vänstra så får han gå ut. Sådär. Kom igen nu. Nu. Jag har gjort någonting. Men du har en flaska här. Kom igen. Ja, det är helt lugnt. Det är lugnt. Otrevligt. Jag har gjort någonting. Vad fan gör du? Ta det lugnt. Det är fan kul. Det är en flaska. Lugn nu. Det räcker. Vad håller du på med? Och köft så lever du hela tiden. Och köft så lever du längre. Är du hotar du mig? Ja. Vad gör du? Han lyssnar. Va? Nej, jag ber. Jag har pundar. Vi ses med oss största problem. Han lyssnar inte mer. Ja. Är ni kvar? Vad gör jag, blatte? Du kan inte ta bådare, vad du ska. Om du lyssnar, kommer du komma tillbaka? Jag kommer dra här så. Kommer du göra? Vad ska jag göra här? Vi förväntar oss alltid att personen kanske inte alls ska tycka som vi gör. I det här fallet blev det inte speciellt våldsamt. Utan vi väljer att släppa ut honom på utsidan sen. När han har väl, när budskapet har sjunkit in. Han lugnar ner sig. Hålla tummarna för att han inte kommer tillbaka nu. I det här fallet blev det inte speciellt våldsamt, utan det bara, vi var tvungna på att göra nedläggning så att han skulle lyssna. Får vi se om det... Kille, seriöst. Han har fortfarande inte fått budskapet. Vad är problemet? Slussen är kvar. Vad ska jag göra? Jag har gjort någonting. Du har ingenting där. Nej, men du har ingenting här att göra. Lyssna. Här är min arbetsplan. Stå inte så nära mig, hör du. Jag har gjort någonting. Det är polisen istället. Asså, jag vill fitta! Vad heter du? Vad är det för nummer? Ska du dra ett nummer? Ska du se vad du heter? Asså, jag vill fitta! Stå på vad du heter, jag fan! Sidan, då får vi indikationen. Vad ska man lämna till andra? Vi går till teatern. Jag är lugn. Jag är helt lugn. Bra. De sa till dig, det funkar inte. Du får inte ha alkohol här inne. Du får inte ha öppna flaskor. Jag hade ingen öppen flaska där inne. Du hade en öppen flaska. Avskåpade. Utanför slussen norra, eller? Det är totalt förbjudet. Det är sant. Men nu så kommer du tillbaka och stöker. Det är därför den blir så. Det är sant. Vad heter du? Gårda. Gårda? Jag bor också med dig, Gårda. Han. Han är från Finland. Från Finland? Ja, okej. Hej. Tja. Tja. Hur är det? Det är bra. Kan vi gå och sätta oss i bilen? Absolut. Då valde polisen att köra bort mannen och avlägsna honom långt bort ifrån slussen. Nu ska vi upp, rondera av plattformen igen. Se vad nästa äventyr blir.